Långavallen och match mellan Trelleborg och Gävle inför ganska futtiga 1640 åskådare. Men de som var där fick se ett hemmalag som skapade en hel del chanser. Två stukade lag, Trelleborg med två raka förluster och Gävle inte mindre än fyra raka nollpoängare. Här första chansen då redan i femte minuten. Det är Christian Heinz och Fredrik Jensen som svarar för den. Först är det Heinz där ett skott och så på returen så är Jensen framme. Sammanbitet av Tom Prahl som vrålar ut sina instruktioner och det verkade ge lite effekt, för här kom Trelleborg i ytterligare anfall och där är skott som inte är långt ifrån från Christian Heinz i den 25:e minuten. Den studsar lite fredigt och precis utanför Mattias Hugossons vänstra stolpe. Gävle då, ja, inte mycket framåt i den här matchen. Första halvleken dock en fin möjlighet där av Jonas Lantto, 33:e minuten. Då fick Viktor Noring visa sig på styva linan. Annars klar speldominans Trelleborg. Och i 35:e minuten då ytterligare en möjlighet. Marcus Pode fram till Fredrik Jensen som springer rätt och gör det rätt. Men kommer ur vinkeln, var kanske lite för bråttom. Och skottet i målställningen. Fortfarande då mållöst inför den andra halvleken. Men ett Trelleborgs mål var på gång. Himlens portar öppnade sig inför den andra halvleken. Som tur var så lugnade ner sig lite när matchens sista 45 minuter kom igång. Och här då i 51:a minuten så ska Fredrik Jensen ge Trelleborg ledningen. Ett iskallt avslut, Prahl kan sträcka armarna i luften, Jensens femte för säsongen, och det var förstås då hans anfallspartner Marcus Pode där som levererade den fina passningen. Snyggt gjort av Fredrik Jensen som fick revansch för den missade chansen då i målställningen i den första halvleken. 1-0 Trelleborg, hur rättvis som helst. Gävle försökte men det skapade ju inga farligheter. Närmast att överlista Viktor Noring, det var Trelleborgsspelaren Peter Abelsson på det inlägget från Jakob Orlov. Med lite jävla tur kunde det ha stått 1-1 där. Vi hade någon enstaka Gävle-supporter på plats i Trelleborg. Ser fortfarande ganska förhoppningsfull ut. Här då minuter senare så ska en flygande kontring för Trelleborg ge Mattias Adestam öppet mål. Han försöker med någon lobbvariant där. Hade varit snyggt om det hade gått ribba in. Men nu sumpade han den möjligheten. Marcus Pode in till Mattias Adestam som definitivt kunde ha punkterat matchen. Men istället så händer det här. Klockan är inne på stopptid och då ska Trelleborg göra sitt 2-0-mål. Det där kan han ju inte missa, Marcus Pode. Och det var radarkamraten Fredrik Jensen som passade in nu. Tvärtom alltså mot första målet. Podes åttonde på stopptid ger Trelleborg 2-0 mot Gävle. Och innan domaren han blåsa av, lite snära 3-0-mål också. Nu lekte skåningarna här, Fredrik Jensen som var nära att kunna sätta ytterligare ett mål. Men Trelleborg fick nöja sig med 2-0 mot Gävle. Tar en trepoängare och är uppe på 23 poäng i tabellen. Gävle då har en mycket negativ trend nu. Femte raka förlusten, står kvar på sina 27 poäng och börjar närma sig den undre halvan av tabellen.